Över månen, flyger fram, landar på månen, rikedam. Ibland känner jag mig ultimat, 100 armar, multitask. Oövervinnerlig när orden försvinner ifrån jorden. Jag springer till den solen i himlen, min fly mot som en satellit, stark så det sticker akvavit. Jag är här och jag existerar, från botten till toppen leviterad. Inga krav på någon tur i längden, för jag kommer alltid vara en superhjälte. Ja, jag kommer alltid vara en superhjälte. Superhjälte, jag är född som en superhjälte. Det känns som att jag är